Henke, ska vi köra snart eller? Ja, men det här är inget vi stressar framåt. Ja, men jag tänkte mitt tåg går ju snart. Oj. Vi kör väl igång då. Så du är inne med ditt tåg? Nu kör vi då. Ja. Det ska bli kul. Ja, vi får väl se. Trädgård folk, vilken show vi har idag! Det har varit sånt tryck på biljetterna för att Niklas Andersson är här. Men då måste jag poängtera att det är ju inte musikalartisten Niklas Andersson. Utan det är komikern Niklas Andersson. Vi rullar igång vignetten! Niklas Andersson, välkommen! Tack! Kul att du kunde komma hit. Och hela vägen ifrån Göteborg. Det stämmer. Du bor där i Göteborg, va? Ja, jajamän. Känner du Tobias? Tobias... Nu vet inte jag riktigt vad han heter i efternamn. Men vi går vidare. Du har jobbat bakom kameran på och skrivit på bland annat En clown till kaffet, Robins, Extra Extra. Berätta lite om komikerna du har koll på liksom. De har koll på, men jag har ju koll på de flesta, i alla fall de flesta svenska. Lite skvaller så. Lite lite inside, vill du ha det? Ska vi verkligen säga det högt? Ja. Ja, jag har inte ens med den. Spill the guts. Men säg inte att du har fått det från mig. Nej. Vet du vem som är den komikern som kliar sig mest? Som det är ju Lössnöjen. Lössnöjen! Ja, eller Skabben Larsson. Och sen har vi han, väldigt bra komiker, inte för att jag kliar på honom, men vad heter han, Glans, vad heter han, Johan, jag har det på tungan, här kommer två, Johan, Glans, något. Ja. Och den gamla dörrvakten, han som körde stand-up, som fortfarande kör också, ja. Som var en av de första. Vem är det? Är det han Fadde Malmberg eller? Ja, det är han. Ja, är farligt. Står på studieplan och pekar in. Happ, happ, happ. Hallå, du får komma in! Men inte du! Men sen har vi ju, vet du vem Sveriges osäkraste komiker är? Nej. Jonas Gardelle. Och den rikaste komikern då? Nej, det verkar det vara. Det måste vara Stenrik Schiffer. Åh, just det, Stenrik. Roligt. Roligt. Ja, men säg inte att du har fått detta. Nej. Jag berättar inte för någon. Vi håller det bara här. Och på internet. Japp. Låser vi upp munnen igen. Vi ska kolla på en bild här ifrån stand-up-galan. Och vi kollar på den bilden i monitorn där uppe. Vilka är det du står här med? Två stycken Kristoffer. Det är Kristoffer Triumf och Kristoffer Appelqvist. Sen är det Evelyn Mock och Marika Karlsson. Och du har vunnit? Årets nykomling vann jag, eller årets genombrott. Fick de nästan byta namn till det här. Det var ju, så väldigt plötsligt i priset. Det var ju 2012 och jag hade bara hållit på med stand-up sedan 2005. Oj! Bom! 7 år senare, oj, årets nykomling. Snabbt det gick. Ja, Svenska stand-up-galan som är, man kan säga att det är finkulturens Paralympics. Det är lite knasig bild, det ser ändå ut som jag tittar djupt ner i Kristoffer Appelqvists bukett. Jag tror han frågade mig om några utslag där. Och de kollade han nog upp och sen dess har jag inte sett honom. Han är nog fortfarande under behandling tror jag. Sen, fast ni har vänt på rosbladet där va?
Ja, han fick ju ett fång bältros. Sämsta blommorna man grejer på. Vi kollar på monitorn där borta. Och det måste vara några timmar efteråt där, va? Ja, det är jag glad här. Mm, det är glad. Vad är det du dricker där? Kan det vara någon sorts punch? Det är nog mineralvatten. Tror jag att bartendern har fattat att jag ska ha där. Men jag har inte fattat det ännu, tror jag inte. Men det har nog sjunkit in lite grann att jag har blivit årets... Vem är det som är fotograf? Det är Svenne Brundin. Svenne Brundin. Den klassiska mästerfotografen. Ja, redaktör på Alla är fotografer nu, va? Ja, han är det. Är skärpaansvarig, tror jag. Han skulle haft sig en som hjälper honom, en skärpas. Jag är från Göteborg, sa det. Vad gjorde du i helgen? Jag slog min tjej för första gången. I schack. Yeah. Var tillsammans oerhört länge. Fortfarande lika kär. Trevligt. Och det tror jag att hon är också. I mig. Det kan man inte tro, men så är det. Vi har en liten tävling här. Mm. Du ska få se ett klipp. Ja. Yeah. I monitorn, där. Ja, Niklas Andersson, det är ett väldigt vanligt namn, men kan du lista ut vilket som är Sveriges vanligaste pizza? Tillbaka till studion! Ja, om jag gissar helt fritt så ska jag tänka lite grann här nu. Vanligaste pizza, jag tror att det är en quattro stagione utan musslor, utan mozzarella. Extra kronärtskocka. Vi tittar. Ja, då står vi här på Pizzeria Montebello med Nori. Och Nori, vilken är Sveriges vanligaste pizza? Quattro stagioni. Utan musslor, utan mozzarella, med extra kronärtskocka. Ja, där ser ni. Spot on! Hey. Då kommer ju min fråga. Vad ska du göra i midsommar? I midsommar blir det nog skärgården och så blir det lite... Inte nu längre. Nu ska du åka på ljusstöpningskurs med Hasse Kvinnabuske Andersson. Ska jag? Ja, 3 dagar. Alldeles själv. Är det inte underbart för du vann denna tävlingen? Är det bara för en? Bara för en. Kommer bara vara jag och Hasse? Oj, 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 vad ni kommer ha det. Trevligt du och herr Kvinnabuske. I 3 dagar. 3 dagar? Vart är det? Det är i Rågsved. Nu har vi musik som väntar. Åh, äntligen, äntligen, ja, äntligen. Då kommer det hela vägen från Göteborg. De heter Nissan Review Mirror. Oh. Och de kommer spela låten... The meaning of life. We search underneath tables. We keep in locked doors. It's the meaning of life. We're searching for, searching for, searching for, searching for. Vad ska man säga om... Man kan säga att det var riktigt dåligt. Om man vill vara snäll. Ja, det är lite så... Om man vill att... Om barnen inte går och lägger sig. Nej, går inte och lägger er, då spelar vi Nissan Review Mirror. Ja. Nej pappa! Inte Nissan Review Mirror! Gå och lägg dig nu, annars blir Nissan Review Mirror! Med hörlurar!
Pappa, nej! Det kommer silvertejpa hörlurar runt på det. Inte min lista, review mirror! Så, tack Niklas för att du ville komma hit. När ska jag få dra mina ordvitsar då? Jag skulle ju få köra ordvitsar. Jo, det skulle jag ju. Men någonting. Jag skulle ju få köra ordvitsar, sa du. Men... Vi tar dem i slutet, sa du hela tiden förut. Ja. Vi tar dem sen. Okej, du får köra in. En? Vilken hund vill du inte låna pengar av? Och Spanien. Och vilket djur är det sämsta djuret i skolan? Igelkotten. Vilket djur är det? Niklas Andersson. Vilket djur är det mest levnadsglada djuret? Det är jolodjuret. Eller också, det finns en fisk som också fångar dagen. Carpe diem. Jag har massa här. Vilket är Beethovens favoritdjur? Fyrilisbjörnen. Vi lämnar djurtemat. Vilket yrke har sämst tänder? Det är ju bibliotekaries. Vilket är det brattigaste djuret? Det är stekkorren. Vilket är det sämsta djuret? Det är ju loshörningen. Jag har massa mer. Kom till Norra Brunn så kör vi ordvitsar i alla fall 2 timmar. Vi kan köra ordvitsar hela kvällen. Vi kör ifrån morgon till kväll. Jag kan sno en ordvits också som jag har hört. Vilket djur köper du skor av? Du måste ha med dig djuret när du köper skor. Kängurun. Det är jävligt roligt.